Sorgliga situationen efter Kristins framgång, på gränsen att jag har råd med Fanta. Kristin Kaspersen har pratat om sina ekonomiska framgångar. Men nu träder en annan familjemedlem fram och berättar om en helt annan situation. Kristin Kaspersen, 54, har många strängar på sin lyra vilket också gett klirr i kassan. Ja, profilen har tidigare pratat om hur hon fått en god ekonomi och hur hon tjänade särskilt bra mitt under den brinnande pandemin. Men nu träder en nära familjemedlem fram och här får vi höra om en mycket mer ansträngd pengasituation. Kristin Kasperssons pengar. Kristin är en riktig arbetsmyra som tidigare i livet haft lite svårt med balansen mellan jobb och fritid. Något som lett till att hon i perioder varit utbränd, men på senare år har hon lärt sig dra i bromsen och prioritera sitt välmående. Och man kan också konstatera att det går bra för Kristin. Hon har ett imponerande CV och har även haft ekonomiska framgångar. Det berättade hon om när hon gästade podcasten Nemo möter en vän, och Expressen kunde i samma veva avslöja att Kristins bolag hade en omsättning på nära 4 miljoner kronor, år 2021 med ett resultat på strax över 800 000 kronor. Så det går ingen nöd på Kristin. Annat är det för hennes yngste son, Leon Fahlén, 20, som nu pratar om sin ansträngda ekonomiska situation. Kristins familjemedlem om dåliga ekonomin. Nyligen följde Leon och Kristins andra son, Filip Lamprecht, 27, med sin mamma när streamingtjänsten Max anordnade party i Stockholm, var här pengar kom på tal. Tidningen Hänt fick nämligen en pratstund med Leon och frågade då om hur hans ekonomi ser ut, och han höll inte tillbaka. Nej, men det går så dåligt nu, jag ska inte ljuga, säger Leon först. Han betygsätter även ekonomi som en etta på en skala av 5 följd av. Det är på gränsen att jag har råd med Fanta, så det är ju. Logiskt. Leon berättar dock att han är jobbsökande, så förhoppningsvis lossnar det snart.